fast. Ja, du, jag... Du sitter ju bakom mig. Va? Tor? Vad fan, jag har en jävla bint. Jag vet inte. Åh, oh, vänta, rör inte så fort. Du håller fan på kräk, alltså. Nej. Ja, men vad fan på riktigt, vi måste ju gå. Hörru. Vi måste komma härifrån. Jag måste gå på toa. Jag vet. Ja, men vad fan, jag måste ju komma härifrån ju. Varför sitter vi här för? Alltså jag håller fan på att skita på mig. Jag måste härifrån nu. Sluta. Ja, men käfta, vad fan, jag kan ju inte röra för. Vattnas ju. Om jag försöker få bort något. Men du måste få bort det här skiten från dina ögon. Ta bort det här. Vänta, om du kan ta... Om du, nej, om du tar... Där är det! Vi måste ju fan få bort den! Men det är inte så fort! Får jag där, nu, dra bara! Dra. Ja, den är borta! Kan du... Jag har något åt minna här? Var där är vi? Vänta, ta lugnt. Vi är fan i mitt garage. Va? I ditt garage? Men fan, har vi kommit hit? Är det... Inte fan vet jag. Vänta, jag tror jag kan få loss min ögonbind. Vänta. Ja, vi är fan i ditt garage. Okej, okay, vi... Alltså, vem fan är det som har bundit? Det här är inte på riktigt. Vänta, vi måste fan få bort det. Jag måste bort, jag håller på. Rör dig inte så fort. Oj. Per. Jag bajsar fan på mig nu. Va? Du har bajsat på dig? Jag har bajsat på mig, och det är inte okej, alltså. Men Tor, jag vill skratta jättemycket, men... Kan vi få loss oss någon gång? Ja, men om du lyssnar på mig så kanske vi kan komma härifrån. Ja. Oh, vänta, jag lovar, ska jag kröka nu. Ja. Vi har ju druckit i alla fall. Jag måste loss. Om du ska bajsa på dig så kanske du kan bajsa lite lösare. Ja, men... Jag måste loss, eller fan? Ja, men jag vet väl att vi måste loss. Ja, men ta det lugnt. Hjälp till! Men om jag får bort! Vad fan! Fy fan! Tor! Det är fan en kondom! Det är en kondom! Kondom! Den är fylld! Hjälp! Vänta! Gud, kolla! Fan, den är fylld! Jag ligger på... Ta det lugnt, Tor! Oj, Tor, ja. Lyssna på mig, du. Nu ska du rulla över mot kondomen. Rulla ditåt. Tor, rulla ditåt. Tor, rulla mot kondomen. Och så reser vi oss ut rätt fort. Okay. Och så löser vi det här på det bästa sätt. Okej. Ja. Aj, jag ligger på något. Jag ligger på flaska. Jag ligger nog... kondom. Ja, det gör du. Okej, vi måste resa. Ja, vi kör. Då måste bort kondom. Vänta, nu börjar det ofta. Det här är ju fan på riktigt. Vi måste kom igen, res dig upp. Är det din kondom? Kom bort ifrån mig. Vad är ni på med då? Käften. Jag har en fråga som kanske gäller oss båda. Är det du som har bundit fast oss? Nej. Jo, det måste det vara. Nej. Jag kommer inte ihåg ett skit. Jag är så jävla... Fuck. Motherfucker. Jag måste gå och skita faktiskt nu. Ursäkta mig. Ja, du har ju skitit på dig. Så går det. Men bort från min röv! Så går det. Du är ju fan din röv. Ni är fan dumma i huvudet. Så går det. Så går det. Nej. Bort från mig. Så!
Thank you.